Rörlig bild är viktigt när vi formar vår världsbild och spelar också stor roll för oss när vi skapar våra identiteter. Som landsbygdsbor, företagare eller som kvinna, eller vad det nu kan vara. Därför ska vi fördjupa oss i film och tv i nästa avsnitt av Landet. Då pratar vi med två filmvetare om hur de svenska landsbygderna egentligen porträtteras i svensk film och på tv. Missa inte det!